Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom andra derivatan. Och vi definierar enligt boken då. Andra derivatan säger derivatan av en funktionens derivata. Skrivs f bis x och kallas andra derivatan. Så till exempel vi har y är lika med f av x. Så första derivatan kallas vi f prim. Är y prim menade jag, så f prim x ser vi. Andra derivatan kallar vi f bis. F bis x eller y bis. Kan vi kalla. Okej, till exempel. F av x är lika med x upphöjt till 3, så tar jag 5x upphöjt till 2 och därmed 3x. Första derivatan av den, alltså f prim. Är 3x upphöjt till 2, så tar jag med 10x och därmed 3. Och då, efter det naturligtvis, det kommer den andra derivatan. Så vi går inte tillbaka till f. Vi utgår från f'. Så har vi 6x, så tar jag med 10. Så här heter f bis. Här är det f'. Så när man säger f prim så pratar man om den första derivatan, säger man f bis, pratar man om andra derivatan. Vad gör andra derivatan så går vi igenom i de närmaste, eller ja, närmaste avsnittet i boken. Men just nu, den som ni måste förstå här är att hur man förhåller sig andra derivatan med första derivatan eller f' och med funktionen. Så ni kan inte göra andra derivatan utan att göra första derivatan. Så som är steg den där. Okej, vi tar några exempel här då. Som finns i er bok. Vi skulle andra derivatan av den, 4x upphöjt till 3 och därmed 6x. Så vi måste ha första derivatan först, y'. Så har vi 12x upphöjt till 2 och därmed 6. Andra derivatan blir, eller y bis, så har vi 24x. Den här blir 0, som ni vet. Derivatan av en konstant är 0. Det är därför. Okej, om ni har glömt derivatan nu, igen, så gå tillbaka till genomgångarna till derivatan. Därför jag ska inte gå tillbaka i den där. Att jag skulle göra så här. y' är lika med 4. Multiplicera med 3. Multiplicera med x upphöjt till 3 minus 2. Jag kommer inte att göra 6x upphöjt till 1 minus 1. Jag minus 1 där inne minus 2. Förlåt. Okej. Okay. Det är därför jag fick jag där. Och det är samma princip med y'. y bis. Okej? Okay? Men kom ihåg dem. Okej, okay, och så har vi f av x är lika med x upphöjt till negativ 2 och därmed y upphöjt till negativ 2x. Så f prim av den, då har vi negativ 2, x upphöjt till negativ 3, så 3 med 1. Och därmed vi har negativ 2 multiplicerar med e upphöjt till negativ 2x. Okej. Okay. Kom ihåg det. Jag har här. Om ni kommer inte ihåg så har jag här. Den här. Så om ni har funktion e upphöjt till kx. Så har ni derivatan är k. Den går ner. Och sen det är exakt samma. Det är bara k som går ner. Okej. Okay. Så för förenklar jag den så har jag negativ 2x upphöjt till negativ 3 minus e upphöjt till negativ 2x minus 2e upphöjt till negativ 2x. Så f bis nu, eller andra derivatan, så har jag negativ 3 multiplicerat med negativ 2. Ja, jag skriver den. Negativ 2 multiplicerat med negativ 3. Ja, man skriver så. Därför är det negativ. X upphöjt till negativ 4. Sen vi har negativ 2
Det besvarar med negativ 2 e upphöjt till negativ 2x. Så f bis nu är 6x upphöjt till negativ 4. Och därmed 4 e upphöjt till negativ 2x. Mm. Som sagt så jag kommer att göra alla uppgifter i boken. Det är bara att lära er. Och sen kommer vi använda den. Vilka tillämpningar finns för andra derivatan. Jag kommer inte berätta just nu. Det är nästkommande. Okej? Ha det bra.